mer, mycket! Ja, ni får stå på blåa strecken, pojkar. Ja, det har ju vi varit att tejpa i morse till det. Ja, ja, jag ville ha ett grått, men jag fick ett blått. Ja, precis. Det är det kanske. Ja, det är så. Ni val, vad vet jag? Precis. Ja, Pelle, jag lämnar den här. Ja, vi ska göra det. Ja, men ja, vi börjar. Kör, vi kan köra annan också, men vi gör så här. Ge den till Mikael Persson den först. Mikael Persson, förra årets vinnare av novemberkåsan. Ja, vill man så kan man applådera åt det också. Tack så mycket för det. Välkommen tillbaka till Kåsan, Micke. Tusen tack. Kul att vara i Bollnäs. Ja, det låter bra. Du berättar att du har haft en bra säsong ute i VM-svängen i enduro, kan man säga, eller hur? Jo, men absolut. En andra plats i E3-klassen VM. Så det är absolut en bra säsong. Och andra plats i SM i år. Så jag är också nöjd över. Så nej, helt klart godkänd säsong. Det låter bra. Men VM i all ära och SM. Novemberkåsan, det är någonting annat, eller hur? Ja, det är absolut. Det är inte på samma nivå överhuvudtaget. Berätta väldigt kortfattat. Kan du med en eller två meningar beskriva vad är största skillnaden att åka en VM-tävling mot att åka Novemberkåsan? Oj, det är blött. Mycket tuffare och helt klart ett mandomsprov. Precis. Det är ju så när man är ute och åker VM och även SM, så är det ju framförallt VM, vill jag påstå. Är det ju många sträckor, men betydligt kortare sträckor och en helt annan typ av körning. Så att jag tänker så, du liksom präntar ju in den VM-åkningen i kroppen. Hur gör man för att liksom programmera om kroppen lite grann från det här korta, snabba, intensiva till att vara fullt redo till en kåsa? Ja, det är väl inte jättelätt, speciellt inte med tanke på tiden vi har från en VM-avslutning till novemberkåsan nu, men det är helt enkelt bara att tagga ner några snäpp och försöka hitta ett gött flyt i åkningen och kunna tugga på så ett helt dygn nästan. Ja, men det låter bra. Du är i alla fall, du är prepp för imorgon. Ja, men det är. Det ska bli jättekul och jättekul att se så mycket folk här ikväll i Bollnäs. Det är väldigt stort för våran sport att få mycket folk. Det är kul. Ja, ja. Det drar man applåder på. Super. Stort tack, Micke. Vi ska lämna mikrofonen vidare. Kan ge en till Albin bort, det kan jag också. Tusen tack. Stort lycka till imorgon. Stor applåd, Micke Persson. Och där borta har vi Albin Elofsson. Man får fortsätta applådera om man vill. Flerfaldig svensk mästare, tvåa i kår. Nej, inte tvåa. Han ledde kåsan i fjol. Till det bara var ett par, tre sträckor kvar. De var tvungna att kasta in handduken. Hur mycket sved det, Albin? Ja, det var otroligt tufft. Det var en tuff kåsa, men ja, allting ska i mål, både du själv och motrycken, och tyvärr så höll inte biten heller i mål. Men som sagt, revanschen den ska vi försöka skapa här nu i år, och ja, är grymt laddad. Du berättade om säsongen, du åker ju inte hel VM-säsong. Du har kört några VM-tävlingar, men du har ju definitivt satsat på långlopp. Långloppen i år, och det har ju gått väldigt, väldigt bra i princip vidare vinster, kan man säga. Så att, är det också en planering för kåsan, eller hur tänker du på det? Nej, men jag har kört några VM-deltävlingar och gästat lite. Har inte haft möjlighet att köra hela VM, men har satsat fullt här hemma och lyckats ta SM-guld i både långlopp och i vanliga enduro-SM. Och vann Gotland här för några veckor sedan, och nu så ska vi bara försöka sätta pricken över hit med vinst i kåsan också. Du, vad blir största utmaningen i kåsan i Bollnäs imorgon? Ja, nej, men det är väl att hålla huvudet kallt och liksom nöta på helt enkelt, hitta riktigt flyt liksom. Det kommer vara långt och det kommer vara en tuff tävling här i Bollnäs. Det är långa sträckor och det gäller bara att nöta på helt enkelt. Ja, men precis. Det är alltså tre av fyra sträckor är någonstans mellan, alltså, vad är de, 16 kilometer, 18 kilometer och 2,1 någonting. Och så en på 10 kilometer. Men det är tre riktigt långa, tuffa sträckor. Vilken av dem tror du kommer bli det svåraste att ta sig igenom? Den kommer bli mest sönderkörd, om man säger så. Oj, det är ju ganska svårt att säga nu så här. Det kommer man väl känna lite redan dagsvarvet, hur saker och ting håller och i kärnorna, hur mjukt det är och sådär, men det är väl framförallt sträcka 1 och 4 som jag tror kommer vara de som är grisigast helt enkelt. De andra är inte tafacka eller de är mer steniga och kommer att nöta mer på kroppen, medan de andra två så är det väl att bara försöka hålla sig från att köra fast och spara energi liksom. Ja, det låter bra. Du, hur har sista veckan sett ut för dig inför kåsan?
Ja, det har varit mycket prepp. Det är otroligt mycket grejer. Det är ju väldigt mycket förberedelse inför en sån tävling. Ja, det har försökt att lägga tid på träning och få till körningen så bra och en skön cykel liksom. Vi ska sitta på den i rätt många timmar. Men som sagt, det är förberedelsernas tävling kan man väl säga. Det är otroligt mycket grejer som ska vara koll på. Så det är förberedelser man har lagt mycket den senaste veckan framförallt. Kort fråga, hur många uppsättningar kläder har du med dig för årets Kåsa? Ja, jag ska ju kunna byta om efter varje sträcka så att ja, det ska vara 15 sträckor så att 15 set och lite därtill. Ja, precis. Ja, det är det jag tar rätt på efteråt. Det är mycket att plocka ordning innan, men ännu värre att ta rätt på efteråt. Det tar Niklas hand om det. Han har sagt att han hjälper dig med det. Nej, vi gör så. Vi rundar ett tag. Vi önskar dig också stor lycka till imorgon och kör ryker. Stor applåd! Ja. Albin Elofsson är med här. Ja. Ja, ni applåderar, jag hör det. Men nu är det ju faktiskt så att vi har en kille kvar vi ska snacka lite med också. Han kommer ju härifrån. Men man bor i Kilafors just nu och nästa måste visa lägg när han ska in i Bollnäs. Men hur som helst, hemmasonen Martin Larsson. Stå varm applåd med honom här. Så där ja. Ja, Martin. Är det press eller är det stöd? Det är stöd va? Ja, så. Och man behöver bara säga så, det är kortfattat, det är stöd va, klart, ja. Du... Det är bägge delar kanske. Vad sa du? Det är bägge delar. Det är både press och stöd. Ja, precis, det är ju så. Martin Larsson, novemberkåsan. Man kan säga att för den som inte hade koll på förare och enduro grejer så slog du igenom en dunder och brak 2009 i Falun när du kom på en andra plats i kåsan. Och ja, från där är ju resten i historien, höll jag på att säga. Men sen har du ju varit med i x antal kåsor efter det. Och nu äntligen en kåsa på hemmaplan. Hur känns det? Ja, men det är ju gåshud. Det är ju för oss inom sporten så här kanske. Det är ju kåsan, Gotland som Albin vann precis. Det är de två största tävlingarna för oss inom sporten i Sverige. Och kåsan ligger väldigt högt i folk. Respekten om du har vunnit en kåsa är ju väldigt stor. Liksom. Så att det är ju, och bara genomfört en kåsa är ju väldigt bra. Definitivt. Så att det är otroligt stort att vi får ett Bollnäs och att vi har Rotterdam det här jättearrangemanget som det är egentligen. Hela Bollnäs motorklubb har gjort ett fantastiskt jobb. Precis. Det känns som att jag har dig som lite outsider inför morgondagens race. Det känns som att du verkligen har preppat för det här det senaste året. Är det så? Stämmer det eller? Ja men absolut. När både Micke och Albin låg och var dålig efter förra årets tävling så satt vi där i en provmaskin och mosade timmar förra söndagen när det är ett jävligt tävling. Då fanns det inte så mycket annat i mindset än att om ett år kör vi bollen. Så att allt har jag förberett för det här det har jag gjort. Till skillnad mot Albin och Micke så har inte jag kört. Jag har inte någon full race-säsong så på samma sätt. Men jag har, när man är 31 år och har tävlat så många år som jag gjort så har man... Har jag ganska bra koll, tror jag, på vad jag behöver göra för att kunna få väl förberedd. Och mitt fokus har inte varit att ligga och dunka tärnor runt om i Europa i år. Utan jag har varit hemma, bankat in timmarna i kroppen och känner mig bra förberedd. Men det har ju faktiskt varit så. Det, alltså, två är påsa, ni har varit Europamästare 2012, vi pratar 10 år sedan. Det har de senaste åren, det har varit inte hela säsongen, det har varit lite skador, lite sjukdom och sådana saker. Hur känns det nu? Är du liksom... Jo, men alltså, jag fick pacemaker där samtidigt som corona var där 2020 och då dalade motivationen lite grann, måste jag ärligt säga. Det var ett år, det här, en halv säsong, men sen efter det så har det liksom egentligen varit ganska bra tryck i åkning. Så. Men sen saker till förändras, man börjar jobba heltid, man lägger inte samma timmar som gjort ut till som Micke och Albin gör nu. Så att där är lite, men det är ju ett val du gör själv också. Du kan ju välja att lägga de förutsättningar du behöver för att kunna åka en hel VM-säsong eller EM eller en SS-säsong bra. Liksom. Så det är upp till var och en. Liksom. Så det är ingen bortförklaring, utan det är prioriteringen. Ja, absolut. Du, för dem nu då som, alltså några stycken jag frågar hur många ska ut i skogen, några sträcker inte upp handen. Alltså om de nu inte är ute i skogen, men vi säger så, vi tvingar ut dem, men de behöver inte dra på sig storstövlarna. Var ska de åka och ställa sig då tror du? Men jag säger så här, det är ju fantastisk stämning här ikväll, men imorgon, då kommer det vara stämning ska ni veta. Så imorgon kväll, den här tiden, då hoppas jag att jag ser alla ute på alla säljsträckarna, alltså SS1 nedanför K-ung. Dit är det väldigt lätt att ta sig, dit behöver man inte vada stövlar och
en pannlampa som kostar flera tusen för att ta sig, utan dit kan du nästan sladda in med galoscherna i jeansen och dansdojorna innan du drar på krogen, tänkte jag. Eller vad säger du, Niklas? Super! Det tycker jag. Så att nu vill jag se alla på SS1 imorgon klockan 10:05 cirkus, va? Kommer vi komma där, tror jag. Första förare i spår. Visst, Micke? Det blir bra det. Ja, det blir bra. Ja, det är bra. Toppen. Någonting mer du vill säga, Martin, när vi rundar av? Fantastiskt att se alla här ikväll. Endurofesten har kommit till Bollnäs. Nu kör vi. Super. Martin Larsson, Albin Elonsson, Micke Persson. Stort tack och stort lycka till imorgon, grabbar. Lycka till, boys. Härligt. Vi har ju också, ska vi säga, vi har tre stycken tjejer som startar. Två som startar elitklassen, en som startar bredklassen. Nina Söderqvist. Får ni gärna sjunga med här också? Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på minnen från fornstora dagar. Då är att ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var. Hör nu då! Jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, det är fantastiskt, mina damer och herrar. Tack snälla, Nina, kommer tillbaka också och förgylla kvällen. Tack snälla du.